jag, Lisa. Jag bor i Mellangården. Mina brorsor också. Lasse och Bosse heter de. Någon syster har jag inte. Men i Norrgården, där bor Britta och Anna. Vi är tillsammans varenda dag. Glöm inte att köpa lite bröstsocker åt mig. Nej då farfar, sånt glömmer vi inte. Han är bara farfar åt Britta och Anna förstås. Men alla vi barn i Bullerbyn kallar honom farfar ändå. Jag vaknar 7. Jag vaknar 6. Oh. Hej då. Olle! I Sörgården bor Olle och hans hund som heter Svipp. Och hans lilla syster Kerstin. Fler barn är vi inte här i Bullerbyn. Men det räcker. Och så har vi våra mammor och pappor förstås. Oskar är vår dräng och Adde är våran piga. Läser, vi springer till skolan så ute från sten. Kör till! Vi har talat om vilka som finns i Bullerbyn. Jag har lämnat mig till skolan. Här bor skomakan. Snäll heter han. Vadå? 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 Fast han är inte snäll. Inte det minsta. Ska du äta upp matsäcken redan? Ska du inte ha den till frukostrasten? Man kan väl lika bra ha den i magsäcken som i ryggsäcken. Alla vi barn går i skola i Storbyn. Det är en bra skola. Särskilt när man har haft sommarlov och längtar efter att träffa alla sina kamrater igen. Jag tänkte att nu får man ingen ledig stund förrän det blir jullov. Åh, vad det skulle dröja länge. Humlor är bra. Thank you.
Det kändes som det aldrig skulle bli jul. Att tiden bara kan gå så långsamt. Ett sånt sabla regnande. Det blir ingen snö till jul. Men det är en vecka kvar i alla fall. Det kan ju inte ändra sig. Det blir ingen snö, har jag sagt. Jag blev så ledsen när Lasse sa sådär. En jul utan snö, det kunde man ju bara inte ha. Lisa. Vakna. Vakna nu. Titta ut får du se. Ja, det ser bra ut. Är det någon som kan något fler ord på bokstaven V? Sara? Vikingar. Vikingar, det är bra. Anna? Ville. Ville. Vilket väder det är. Det verkar visst ha blåst upp riktigt ordentligt. Ja, jag hoppas det inte blir värre, för då blir det inte lätt för er att ta det hem. Jag tror det är lika bra att ni barn från Bullerbyn tar och packar ihop era väskor och går hem nu med en gång innan det blir ännu värre. Ja! Håller ni på med?
Ska det vara så märkvärdigt att stänga dörren? Kan vi få stanna här tills stormen är över? Förbaskade ungar. Ut och renna i sånt väder. Va? Men vi kom ju från skolan. Ja, ja. Det är väl ingen att skjuta om. Jag får dras ner i all sin dag. Kom in då. Så inte där har hängt. Goddag idag. Ja. Ja. Det är hit plats att åka på snöplogen allihop. Vilken tur att pappa kom. Annars hade vi nog fått vara kvar hos skomakaren hela natten. Så där ja. Nu är det riktigt varmt. Så får ni ta lite mer soppa så blir ni snart varma. Så där ja. Och så Lasse lite grann också. Så. Stäng dörren! Och så blev det jul. Och snön, den låg kvar. Hur långt får vi ta den när vi kommer hem? Tre stora fina granar högg vi. En till Norrgården och en till Mellangården och en till Sörgården. Och en liten gran till farfar. Har du alla julklappar klara? Julkärle. Sparvarna ska också märka att det är jul, Kerstin. Telefon 133, nedsatta priser. HD motorcykel, nyreparerad till salu hos Evander, Beijers motorfabrik, Vimmerby. Ett par glasögon, upphittade vid Dåbro, återfås på denna tidningskontor. Thank you.
julaftons morgon, då badar vi alltid i vårt brygghus. Agda skrubbar oss alldeles rena. Och sen får vi ta på oss finkläderna. Då känner jag att det är jul. Synd att inte du kan se hur fin granen är, farfar. Det ser jag in i huvudet. Kan du se hur röda äpplena är? Ja. Det är bra att röja, det är det. Lasse sa att de där timmarna på julaftons eftermiddag, när man bara går och väntar och väntar. Det är sånt som folk blir gråhåriga av. Vi väntar och väntar och väntar. Men underligt nog var mitt hår lika brunt som förut. Vi var riktiga tomtar som sprang omkring och skrämde barn. Sen blev det äntligen kväll. Det är spännande att se vem som får mandeln i gröten, för den blir gift innan årets slut. Mannen den gick mitt i tur. Agda blir nog Oskars fru. Dumheter. Det är din tur, Bose. Måste jag det? Jo, alla måste rimma till gröten. Ja. Nu orkar jag inte äta mig, för nu vill jag ha mig julklappar. Åh, det var det sämsta rim jag hört i hela mitt liv. Vadå? Men Maria gömde och begrundade allt detta i sitt hjärta. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för allt vad de hade fått höra och se. Alldeles så som det hade blivit dem sagt. Så sjunger vi. O du saliga, o du heliga, nåde bringande juledag. Ära ske Herren, nära och fjärran, änglar förkunna Guds vänlighet. Annandag jul får vi på kalas till moster Jenny. Vi fick åka släde i många timmar.
igen. Ni är fria nu då. Varför ska vi alltid äta när det är så roliga? Kom då. Jag förstår något för alltid. Kom nu Lasse, det kanske hjälper med tillsallad. Stora människor måste inte göra någonting annat än äta när de är borta på kalas. Jag förstår inte hur man kan äta sillsallad. Stackars dem. Du kan vara med och dansa farfar. Nej, jag har dansat färdigt. Oj, vad jag har dansat i min hård. Det bästa med kalaset hos moster Jenny, det var att vi skulle ligga kvar där över natten. Jag tycker om att sova borta. Och tänk vad det är skojigt att ligga på golvet. Nästa dag åkte vi skridskor. Mamma och moster Jenny hade sagt åt oss att vi skulle akta oss för vaken. Men Lasse, han ska jämt göra sig märkvärdig. Sluta med det där! Akta! Akta! Det trillar
Tänk, jag begriper inte vad du hade vid vaken att göra. Du kunde gjort mig en olycklig barn. Tänk, Lasse, om du hade kommit hem och varit drunken. Det heter inte drunken. Alla på led framåt, marsch. Oj då. Du kan få dem. Vad sa du? Du kan få dem. Får jag dem? Varför det? För att jag inte kom hem och var drunken. Släng dig i sjön igen, va? Nyårsvakor, det är någonting som jag tycker om. Britta och Anna och jag bestämde att vi skulle ha en. Och då bestämde Lasse att han och Bosse och Olle också skulle vaka in det nya året. Hur går det med elden, Britta? Ja, jag måste ha lite mer spänter. Det här fint har nog inte pojkarna. Jag vet! Vi smyger och ser hur de har på sin gamla skräpvaka. Ja! Nej, jag måste nog passa ljusen. Killarna var inne i Lasses och Bosses rum. Jag ser inget. Vi går och tittar genom hålet på vinden istället. Ja. Ovanför våra rum är det en stor mörk vind. Och genom en springa i golvet kan man kika ner på killarna. Kom här, Bosse. De flyttar över sin nyårsvaka till oss. Hej, godis och pepparkakor. Enbärsdricka. Får jag smaka? Nej, du har ju egen. Farfar har gett oss en massa blyklumpar. Då smälter vi i en skopa i spisen. Det verkar som jag ska bli kung. Det här är en kungakrona.
Det är en bok, vet jag. Det betyder att du ska gå i skolan nästa år. Titta, vilken fin. Det är en cykel. Ja. Och jag som alltid har önskat mig en cykel. Ni tror vilken är klockan? 10:30. Jag går och lägger mig. Och vakar på din säng. Eller? Vad är det här? Ett träd. En loppa. Men det påminner om dig. Du kanske får loppen nästa år. Vilken nos. Jag bara... Mm. Hoppas inte det. Kan du ta mer? Här ligger jag och vakar. Bara du inte somnar. Nej. Det är det. Norrgårdssel. Nyårsnätter är längre än andra nätter, tror jag. Det känns som de aldrig ska ta slut. Oj, hon är snart torr. Kom, Lisa. Bosse. Hör du, din dönicke. Ska inte vara med när nyåret kommer. Hörru. Vakna nu då. Bosse. Hörru, vakna nu då. Kom! Vi ställde oss vid fönstret och tittade ut. Ifall man kanske skulle kunna se när det nya året kom. Nya året, det lever. Hurra! Men det var precis som förut. Nej. Bosse, vakna! Hörru! Slöfock! Det är 1929 nu. Vakna! Nu får ni bära in den där slöfocken till hans egen säng. Åh, jag måste byta med slut. Har ni något mer? Ja, klippa en sån. Ge mig nötknuffan. Åh, vad söt! Kom, får ni se! Bara så att de vet att den har haft roligt på nyårsvakan. Sen var det dags att börja skolan igen. Fröken tyckte det var roligt att se oss igen. Hon bjöd alla barnen på karameller eftersom det var första dagen. Varsågod. Jag kommer från Stockholm. Fröken hade varit där på jullovet. Det är enda gången jag har ätit karameller som jag köpte i Stockholm. Tack. Du får en sån. Räcker det då? Ja. Ja. Tack. Jag får den. På första rasten bytte Anna bokmärke med Greta i våran klass. Hur många bjuder du? Tre. Ja. Jag har inga, men Anna hade fått ganska många julklapp. Jag skulle också vilja ha bokmärken. Det ska jag önska mig när jag fyller år. Vilkins har åter misslyckats. Polarforskaren Vilkins har återvänt till Fairbanks i Alaska och sedan
för andra gången misslyckats i sina försök att utforska de okända arktiska regionerna. Han förklarar att han avstått från expeditionen för i år och ämnar återvända till Förenta Staterna den 12 juni. Dynamitarderna lurade på bytet. Ett dynamitinbrott förövades natten till fredagen med tegel och trävarufirman Lundfyrt och huvudkontoret i Vittinge. Vid tolvtiden på natten hörde man att det dynamitarderna hade för att kunna arbeta mer av motorn flyttat in kassaskåpet med sin kontorplay. Domänstyrelsen har till regeringen förslag till skydd för ekorren, vilken hotas av utrotning genom förstärkt beskattning på grund av de höga priserna på ekorrskinn. Styrelsen hemställer om förordnande att fångande eller dö Nykterhetsnämnden i Hultsfred hade sammanträdet den 5 för att angiva av kommunalfullmäktige begärt yttrande över källarmästare i sent ansökan om försäljning av pilsnerdrickan från AB Centralt. Fyra minuter före fulltid av ställningen 1-1 och avgörande tycktes vara färdigt vilket ögonblick som helst. Men vilket av lagen som skulle avgå med seger var svårt att säga. Så kom Vimmerbys turkula i form av en skruvad höjdboll som säkert nickades över den utrusande målvakten och in i tomma buren 2-1. Därmed... Målet för ja, då slutar vi för idag. Slut för idag. Tack för idag. Första april, då hade vi kul. Då får man lura vem man vill, till och med fröken. Och det gjorde vi. Dagen innan hittade Lasse på vad vi skulle göra. Och alla tyckte det var så bra påhittat. Nästa morgon kom allihop till skolan redan klockan 6. Fast skolan börjar inte förrän 8. Men klockan i skolsalen var ju redan 8. Vem är det? Det är Lasse. Ska inte ha någon skola idag? Oj, har jag försovit mig? Gå in och sätt er allihop så kommer jag på minuten. Gick det? Jo då, får inte titta på sin egen klocka för då går det pipan. Oj, så frejligt. Jag förstår inte att nu verkar klockan inte har ringt. Ja, det skulle jag ha ringt för länge sedan, den fulingen. Är det någon som kan räkna upp de 5 världsdelarna? Varför ringer det nu? Vi ställer fram klockan 2 timmar. Mm,
det menar ni inte. Vanlig sten, så som vi är här. Jag har hittat någon sån för fler kronor. Gömma min hand. Har du? 2, 3, 4, 5. Olle hade visst glömt att det var 1 april. Bra, Kerstin. Ännu mer. Det var lätt. En ting. Vi ska bli rika, Kerstin. Jag får hjälpa dig. Bra att hjälpa. Det hade kommit en gubbe till Norrgården, men han köpte bara skrot och tombuteljer. Här har farbror mera sten. Sten? Sa du sten? Ja. Hur mycket får man för en hel säck? Inte ett enda öre. Åtminstone inte utan mig. Men Lasse sa ju. April, april, en dumma sil. Du, din... Ja, du ska få! Kamera, kamera! Där, kvar har du för! Du vill få för lura! Stoppa! När det blev påsk, då hade våren kommit på allvar. Vi gjorde fint på våra tomter allihop. Jag hade gjort dimmelonsdagspass. Såna där som man sätter fast på ryggen på folk med en knappnål, utan att de vet om det. Kom och ät nu, barn. Maten är färdig. Ja,
Men hörni, vad är det? Men pojkar, nu är det inte roligt längre. Agda lilla, det är bra. Jag tänkte bjuda Britta och Anna och Olle på påskalas. Så vi målade påskägg. Detta ägg är till Anna istället för pyttipanna. Albertina har nog värpt de här äggen. Hur vet du det? Ja. Jag känner igen dem. Öbolters höna värper så är det döna. Det är som att Anna skulle skicka ett ägg. Varje vår får vi en massa lammungar i Bullerbyn. Jag tycker lammungar är sötare än både kattungar och hundvalpar och smågrisar. Och sötare än Kerstin till och med. Men det törs jag inte säga så Olle hör det. En lammunge har dött. Nej, varför då? Hans mamma hade nog inte någon mat åt honom i sitt djur. Han var så liten så han hade nog inte klarat sig då. Ja, det är tråkigt. Men det är inget att göra åt det. Ännu mer är dött. Det här är tvillingen. Den stackaren dör nog också. En barn lilla gråt inte. Så. Jag vill gråta. Stackaren kan vi inte ge honom lite gräs. Nej, det går nog inte. Hans mage tål nog inte. Men vi kunde kanske ge honom lite mjölk med nappflaska. Vill du göra det? Får jag lägga in det? Ja, du kan ju försöka. Men det kan nog bli ganska jobbigt. Pappa sa att om jag tog på mig det arbetet så skulle jag få lammungen till min egen.
Åh, vad jag blir lycklig. Jag kan hjälpa dig att mata honom. Jag med. Pappa, kan vi inte ge honom lite grädda? Han är ju så mager. Nej, då dör han, förstår du. Han ska ha mjölk. Uspe med vatten. Du ska höra om vi mata, mata, mata. Får den kom, äta. Tänk att man inte ens kan få sova ut en söndagsmorgon utan att Lisa går och får en lammunge. Det sover ju för mycket. Vet ni vad han heter? Nej. Han heter Pontus. Har han sagt det? Nej, men jag har sagt det. Pontus tror nog att jag är hans riktiga mamma. Det tror jag också. Det ser liket folk. Det mamma. Det. Jaha, Kristina, hur mycket är 4 gånger 7? 30. Nej, då har du nog inte läst på sjuans tabell ordentligt. Greta? 28. 28, det är bra. Olle, varför sitter du med fingrarna i munnen hela tiden? Jag har en löst hand. Har du en löst hand? Om du får väl dra ut den då. Dra ut den när du kommer hem så får vi se gluggen imorgon. Då är det. Ja. Men Olle är livrädd för att dra ut tänder. Inte ska du vara ängslig för en löst hand, sa vi. För det är bara när man själv har en löst hand som det är kusligt. Jag ska hjälpa dig, har jag sagt. Hej, Kerstin. Hej då. Hej, Kerstin. Hej då. Vad var det? Den där kan jag knipsa bort åt dig som ingenting. Du knipsar inget. Nej, nej, nej! Jag vet, vi binder fast tråden i Rosas horn. Varför det? Fattar du inte? Jag tar ett spett och så stryker det framför Rosas nos. Så på Rosa bakåt, så ryker tanden ut. Ett järnspett till rumpan, det är vad du ska ha. Men på något sätt måste du få ut den. Fröken vill ju se gluggen imorgon. Tala inte om det. Fröken kanske har glömt det. Hon. Hon glömmer aldrig. Jag ska dra ut den åt honom. Utan att hon märker det. Ett, två. Det får du se. Sover du? Nej. Tjata inte. Jag går inte och lägger er. Lasse, är det din du? Det kommer aldrig gå. Jo då. Tandläkare Lars Eriksson drar ut tänder under full bedövning. Vadå bedövning? Ja, synbedövning. Det finns inget bättre. Hallå? Lasse? Varför sover du inte? Blir du aldrig sömnig? Hörru, jag kanske är sjuk imorgon. Ni behöver inte vänta på mig. Vadå sjuk? Ja, jag har ont i magen. Det är bara för bandet. Sov nu. Ja, ja. Det är bara att vänta. Det är din tur, va? Nej, det är din. Oj.
Blish! Idag tycks han må bättre. Men vad han gjorde det? Var det du som drog ut till Lasse? Ja, men skulle annars vara, tror du? Ja, inte var det du. Egentligen är det inte så svårt att dra ut tänder. Nej, inte under bedövning. Åh! Du var väl duktig? Aha. Bra, nu kan du sätta. Ja, väldigt duktig. Då kan ni sätta er. Jag måste försöka lära Pontus att dricka mjölk ur en bunke. Titta. För han kunde ju inte hålla på och ha napp tills han blev en stor bagge. Smaka. Där är gott. Drick mjölken, vet jag. Titta. Är du dum? Det är bara att sätta igång och dricka. Pontus är inte alls dum. Du förstår inte på lammungar. Drick då, Pontus. Joho. Jo, pojke. Drick nu då. Det är mjölk. Drick då. Så ja. Drick då. Ja, vad bra, Pontus. Gott. Det ser du, det är bara att dricka. Du kan ju. Duktig, Pontus.
På pingstafton var alla de stora bjudna på kalas. Till prästen i storbyn. Ska det inte bli roligt, farfar? Jo, det var det man får se. Jämt och jämt är det och kalas. Anna och jag skulle passa Kerstin. Annars hade inte tant Elin kunnat följa med på kalaset. Britta låg i sängen och var förkyld. Så det fick bli Anna och jag bara. Hejdå, lilla gumman. Hejdå. Hejdå. Hejdå, pappa. Hejdå. Vad snälla ni är som ser efter Kerstin åt mig. Vi ska ändå bli barnsköterskor när vi blir stora. Så det är bara bra om vi får öva. Måste ni nödvändigtvis öva på min syster? Olle ville nog passa Kerstin själv. Men han skulle vara i laggården och passa korna istället. Nu Kerstin, nu ska vi ha kul. Vill du åka kärra? Ja. Så ja, då åker vi. Du står i kärror förstår du. Måste sitta när man åker kärra. Är det roligt? Sitt ner Kerstin, det är farligt att stå i kärran. La, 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 la. Så ja. Nej! Jag. Så, still nu. Man får inte stå i kärran. Sitt ner då. Bra. La, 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 la. Kärran! La, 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 la. Sitt ner. Man får inte stå i kärran. Sitt ner då. Vad gör ni? Slår ni henne? Nej. Sitt ner. Men Kerstin, sitt ner. Låt henne göra som hon vill så skriker hon inte. Låt henne göra som hon vill då. Ja, Kerstin, som du vill då. Du är hungrig nu, fattar du? Mm, är du hungrig nu? Gott, va? Mm, var hon hungrig. Bra. Du är duktig. Hon är ju rätt snäll egentligen. Mm. Koppa då. Ät nu då. Kerstin, här. Här. Koppa. Jo, du kan inte bara äta saftigt också. Det mat är väl gott. Och mer lilla man. Jo, Kerstin. Du måste äta lite. Gapa nu då. Den är äcklig. Gapa. Kerstin. Nej, jag vill inte ha mat. Va? Jo. Nej, det är... Sluta bråka. Nej. Orka. Kerstin. Oj, men att hon behöver sova middag. Nu ska du sova, Kerstin. Kunna. Nej. Så, nu måste du sova. Nej. Så, nu ska du sova. Nej, ja, jag vill parka nu. Som du vill då. Det är ganska lätt att vara barnsköterska. Ja, det gäller bara att prata snällt och vänligt med dem. Ryter man, bryter de inte alls. Tyst med dig. Nej, jag vill inte det. Lägg dig nu. Nej. Du ska sova nu, förstår du det? Nej, jag vill inte det. Jag vill inte det. Du får vara tyst. Jag hör väl inte nu, va? Nej, då. Nej, jag vill inte det. Kanske ont i maken. Blindtarmen eller någonting. Nej, men oj. Ska du sova nu? Lägg dig ner då. Ska jag ta på? Så gott. Kona. Vi går till dike. Vågar vi det? Okej.
kanske vaknar. Lite stund bara. Ja. Anna och jag har ett vårställe. Ett särskilt vårställe i ett dike. En liten nyckelpiga. Vadå? Åh, vad lycklig du är. Leka, det kan man så bra med Anna. Alltid brukar vi hitta på något. Det växer guldpudra i det där diket. Och rätt som det var sa jag till Anna. Jag är prinsessan guldpudra. Det visste du inte va? Är du? I så fall är jag prinsessan guldviva. Välkommen till mitt gröna slott, prinsessan guldviva. Välkommen till mitt gröna slott, lilla guldpudra. Ditt slott? Det är mitt slott. Det är mitt slott. Nej! Joho! Nej! Jo, det är visst mitt slott. Sen var vi nästan lite osams en stund. Om vems gröna slott det var. Jo, därför jag kom på det först. Men sitter du på att guldpudra och guldviva var tvillingar och bodde i varsin ända av slottet? Åh, mitt gröna slott. Åh, min brusande älv. Åh, min susande skog. Åh, min... Vad gör du? Åh, mina vita, vita blommor. Åh, mina vita, vita... Kaniner! Vadå för kaniner? Jag har två förtrollade kaniner i en bur av guld. Haha, det har inte du. Åh, mina små förtrollade kaniner. Hopp in i den gyllene bit. Oh. Vad gör du? Åh, min prins. Åh, min förtrollade lilla groda. Det är en förtrollad prins, förstår du. Åh, min vackra, vackra prins. Se! Kan vi få hålla honom? Nej! Håll du dina vita kaniner. Tänk om du verkligen är en förtrollad prins. Ja, jag tror det. I sagorna där är alla grodor förtrollade prinsar. Och så måste man kyssa dem för att förtrollningen ska lösas. Nej, det skulle jag aldrig göra. Vi måste, Anna. Vi måste rädda honom. Nej. Jo, vi måste. Men då får du kyssa den. Börjar du, prinsessan guldpudra? Ett, två, tre. På det fjärde ska det ske. På det femte gäller det. På det sjätte smäller det. Vi ska nog vara riktiga prinsessor om du ska bita på en sån fulen. Han är nog hårt förtrollad. Det är ingen idé att jag kysser honom. Försök inte. Varsågod, prinsessan guldpudra. Nej, nej! Oj, ta honom! Oj, men ta honom då! Min! Vi måste rädda honom! Där försvann han. Nej, nej, vi måste rädda vår prins. Där är vår prins. Nej. Åh, min förtrollade prins! Åh, min gröna slott! Åh, min brusande! Åh, mina vita, vita kaniner! Nej, det här var inte dumma! Skicka dig från! Nej! Det var förbjudet i lagen att sådana som ni fick bli barnsköterskor. Det var roligt. Gaga. Vänta. Upp med armarna. Ska du armarna göra? Pingela på. Hjälpa till. Vad har du gjort? Det är bara lite skokräm.
bara. Jo, det är fina barnsätterskor. Det är din pappas fel. Man ska inte lämna en öppen skokrämsburk när det finns en sån som Kerstin i närheten. Då tvättar vi det lite grann. Mm. Då tvättar vi lite mer här på knäna. Mm. Så tar vi bottendumma. Oj, det rinner. Så, och sen är det väl. Men det känns fint. Den rinner. Oj, men det känns fint. Barnsköterska när du blir stor. Mm. Fast jag vet knappt förresten. Pontus! Med Pontus var det i alla fall lite enklare. Han bara växte och växte. Pontus! Kom då! Pontus! Kom! Kom! Här! Varenda morgon innan vi gick till skolan måste jag gå ner till fårhagen och ge Pontus mat. Lämmungarna skulle lära sig äta gräs. Men de måste i alla fall ha mjölk också. Gott va? Bättre än hunden än lammunge. Ja, det är klart det är bättre. Varför det till exempel? Ja, hundar kan man ju ha med sig överallt. Lammungen ska ju bara vara i hagen hela tiden. Ja. Men Sippa har till och med varit med mig i skolan en gång. Men lammungar är mycket sötare. Vad har han för nytta av det då? När han bara går omkring i en fårhage. Det kommer vi se. Vad ska han? Till skolan. Så att det kan bli slut på det här tjatet. Det är bara hundar som följer med överallt. Du är inte klok. Vet mamma och pappa om mig? Jag har inte frågat dem. Varför kan inte lamm följa med till skolan lika bra som hundar? Låt honom följa med då. Fast fröken kommer få dåndimpen. Ja, kom på en tur. Skynda dig, Pontus. Goddag. Vi ska bara pröva på den i skolmogren. Hoppas han trivs i skolan. Skål! Och köra till skolan.
helt mun. Vad väldigt vad ni var munter idag. Har ni tagit med en lammunge? Jag håller på och läser om husdjuren så jag tänkte att... Vad tänkte du? Jag tänkte att det vore bra om alla finge se en riktig levande lammunge. Ja, kom fram med den här då. Alla fick komma fram och klappa Pontus. Och jag fick berätta hur jag hade tagit hand om honom och fått upp honom med nappflaska. Vad snäll han verkar. Han har gjort något bus då? Nej, han hoppade upp på mig när han ville ha mjöl. Alla tyckte så mycket om honom. Han är lite busig ibland. Han är lite tung nu va? Ja. Och sen fick vi läsa i naturläran om fåren. Pontus var så snäll och duktig hela dagen. Men jag tror att han började längta hem till sin hage. Ja, Lasse? Jo, imorgon ska vi läsa om nötkreatur. För att ta med mig tjuren då. Nej, nu är allt nog med levande i skolan. Ja, för tänk du ska läsa krokodilerna. Nu är allt glad att vara hemma igen, va? Hopp in då, Pontus. Den lammungen är inte skolmogen än. Tro mig. Kom nu.